Då ska vi skapa ett väderleksdiagram. För det här har jag hämtat data över Bangkok. Här har jag i första raden månader, i andra medeltemperatur och i tredje nederbörd. Och det jag börjar med är att markera de här tre raderna. Därefter går jag till diagram och här väljer jag stapel och linje. Och än så länge ser det inte alls ut som det borde. Men det kommer att avhjälpas väldigt fort. Nu har jag dataserierna i rader. Alltså det jag vill jämföra ligger i rader och inte i kolumner. Då väljer jag dataserier i rader. Dessutom har jag månaderna, som jag inte ska jämföra, utan det är också etiketter. Så därför väljer jag första raden som etikett. Och nu ser det rätt så bra ut. Men här vill jag se lite tydligare skillnader mellan temperaturen. Och för det här så behöver jag skapa en y-axel till. Jag ska ha en y-axel med värden här och en annan axel här. Så jag högerklickar och väljer infoga axlar. Och jag lägger till en sekundär y-axel. Och nu väljer jag temperaturvärden och högerklickar och väljer formatera dataserier. Och istället för primär y-axel väljer jag sekundär y-axel. Och då fick jag temperaturerna här till höger längs den sekundära y-axeln. Och nu ser jag rätt bra skillnaden mellan olika temperaturer. För att få linjen lite tjockare väljer jag den, högerklickar och väljer formatera. Och så ändrar jag lite på tjockleken. Vill jag ytterligare förtydliga så kan jag infoga dataetikett.